Minns du den kalkylator? Det låter ganska enkelt. Men i 60-talet när den pocket calculator kom i världen var det en ganska viktiga framsteg. Och folk trodde, wow, det är AI, det är jättesmart. Men det var inte den första AI som fanns. Och vi pratade redan först att det är bara logik och algoritmer. Det måste vara lite bättre att ha resonemangteknologi inne, att vara verkligen en AI. Men för den fanns redan några andra steg. Det var i 1950-talet, det fanns SNARK, den första neuronal dator som kan beräkna några saker och lära sig själv att göra kalkylation som en kalkylator. Och sen i 50-talet var det också en seminarium i Dartmouth. När några personer från fysik, matematik, filosofi och andra områden, de har träffats. Och det var inte att de har utvecklat en AI direkt, men de har pratat om vad de gör. Och de har sett, hej, det är ett nytt område som kommer. Och den kallas artificiell intelligens. Så den begrepp artificiell intelligens och vad det är och hur man ska undervisa det i universitetet, det är i 1950-talet redan skapat. Men varför låter det så nytt just nu? Det var en grund av att det fanns några vågor av AI. Så först började en stor förhoppning i 50-talet, men sen i 60-talet ser man att det funkar inte så bra. Även textöversättning, en av de enklaste saker som man trodde, det funkar inte. Så i 60-talet började att människorna var lite besviken om AI och man pratade att det fanns en AI-vinter. Och sen kommer kalkylator och även bättre system när vi kan kanske gå in i lite regler och sen kan systemet själv hitta någon svar till en fråga. Den resonemangteknologin och den första var expertsystemet som kom. Så du måste inte titta på ett stort regelbok för att hitta en svar för din fråga. Men du kan bara fråga en chatbot. Och den expertsystemet, den funkade jättebra. Men inte så verkligen. Den har inte förstått när jag säger block istället av cubic. Hade inte förstått vad jag menar. Så man måste verkligen använda den vokabulär som maskin känner igen. Och det var också andra saker som funkade inte. Det var en annan AI-vinter. Men sen kommer i slutet av 70-talet och 80-talet lite mer data och neuronala nät. Den första verkligen bra fungerande neuronala nät, de används redan nu i bilen för regelsystem. Den kom och det var en stor förhoppning igen. Men det funkade igen inte för språk och bilderkänning. För vi hade inte tillräckligt mycket data som vi behöver. Och det kom med internet och så flera saker. Så mycket data och kanske lite bättre arkitekturer. Och i 2010-talet och nu också i 2020-talet är det igen en stor förhoppning. Vi kan göra bilderkänning, vi kan göra språkbearbetning, vi kan prata med maskin och det är nästan som att prata med en människa. Men vi ser redan nu inte perfekt. Så den svarar, men det kommer fel svar, det hallucinerar. Nej, det funkar inte verkligen den chatbot. Så vi måste använda den på riktigt sätt, men det funkar inte helt. Och den första forskare pratar redan nu att vi är nu i den tredje
AI-vinter som börjar. För människorna ser igen att AI är inte den generellt AI som vi tänkte vi är nära, men det finns så många saker. Även den enkla uppgift att känna och räkna hur mycket cyklar finns i ett bild, det kan AI inte ge en rätt svar för.